Hej och välkomna till Jonas testar. Idag ska vi testa Stureplan. För att få den maximala Stureplanskänslan så gäller det att passa in. Och hur gör man det? Jo, det gör man hos den lokala skräddaren. Ja, nu står vi här och fixar till oss lite så att vi ser riktigt schyssta ut när vi ska ut nu. Och efter det här så kommer vi såklart att ge oss ut i en värld där man bara vill smaka runt på det mesta. Sådär, då är vi redo. Tack så mycket. Varsågod. Ja, det är en fantastisk känsla nu när kavajen är på. Jag känner i hela kroppen att det är lite som att vakna upp i Östasien med bredvid en främmande latinsk kvinna och lägga pussel i solnedgången. Ja, nu när kläderna är på så har jag ju gått och blivit sugen på lite mat. Och vad är det egentligen man käkar på Stureplan? Det är ju såklart det dyraste. Skaldjur. Ja, här har vi då ett småplock från havets skatter. Och ja, ni får ursäkta mig lite, men jag kan knappt bärga mig. Nu är jag jättesugen på att hugga in i det här fisljumna ostronet. Usch! Åh, ja, vilken fantastisk måltid då. Jag gillar egentligen inte skaldjur, men det kostade ju väldigt mycket. Och det är lite så man får tänka här på Stureplan. Om det kostar mycket, då är det värt. Så det här av mig får 5 av 5, Jonas. Men nu så här efter måltiden så blir man ju lite småsugen på att röka någonting. Så det går vi att göra nu. Vilka fina cigarrer. Vilken av de här ska man röka om man är på Stureplan? Det är den där. Okej. Och det är en riktig Stureplansrackare då? Mm. Kombinerar mjukhet med mycket smakrikedom och komplexitet. Oj då, oj, det låter fantastiskt. Mild och krämig. Mild och krämig, oj. Det tycker jag låter bra. Vi tar den. Mm. Ja, då efter en middag så blir man ju lite sugen på en Stureplanscigarr. Och det var ju precis den vi köpte här. En fantastisk cigarr enligt hon i kassan. Mycket smaker sa hon. Så vi får se vad den här har att erbjuda. Ja, den här skulle jag vilja säga är lite som en skattkammarö. När man suger lite så känner man att man snart kommer hitta skatten. Ska man vara fin får man lida pin här på Stureplan. Det här får mig att tänka på Bonde söker fru. Nej, 1 av 5, Jonas. Ja, då har vi bara egentligen ett moment kvar för den här kvällen som ska testas. Vi har ju varit här på Stureplan hela dagen. Och det som återstår nu, det är barrundan. Jag har beställt in en Cosmopolitan och det är en härlig drink. Nu tycker jag att vi tar an och smakar den. Oj, vad starkt det var. Ja, det där kommer nog få mitt huvud att snurra lite. Så innan jag gör bort mig nu så vill jag helst hinna betygsätta allt det här. En fantastiskt god drink här, Cosmopolitan. Den får 5 av 5, Jonas. Sen måste vi summera hela kvällen också. Och jag tycker att hela kvällen här på Stureplan får 4 av 5, Jonas. Men nu ska jag ut och röra på häfterna. In i vimlet. Vi ses.